I den här genomgången ska vi göra uppgifter. Nu står ändringen i procent och hastigheten ändras från 80 km i timmen till 70 km i timmen. Det vill säga vi har en sänkning av hastigheten. Och är det så att du har glömt det här med förändringsfaktor kan du gå in på dallesmatte.se och repetera det här. Så jag börjar visa detta med förändringsfaktor, förkortar jag FF. Och då är det ju nya värdet dividerat med det gamla värdet. Det nya hastigheten är ju 70 dividerat med den gamla hastigheten som är 80. Och detta är ungefär, om jag skriver in det på mina räknare, 0,875. Och en förändringsfaktor, då utgår vi alltid från 100%. Det här är ju 87,5% om vi skulle skriva det i procent. Och då har vi 100% minus 87,5%. Och det är ju lika med 12,5%. Och så får vi avrunda detta till hel procent. Och då avrundar vi uppåt eftersom vi har en femma där. Så då får vi 13%. Så med förändringsfaktor 13% minskning är det. För hastigheten sjunker ju. Men vi kan också visa detta med utan förändringsfaktor. Då tar man skillnaden 80 minus 70 dividerat på det från början. Hastigheten från början är ju 80. Det vill säga då får jag 10 dividerat med 80. Här har jag noll i täljare och i nämnare som jag kan stryka och få en åttondel. Och skriver jag en åttondel på mina räknaren så får jag 0,125. Det vill säga det här är 12,5%. Om vi avrundar uppåt så får vi även där 13% såklart. Men kolla dallesmatte.se om du har glömt det här med förändringsfaktor.